Yes, for sure, for sure. Alice! Rales. Bro Laura. Bro Kenya. Bra Laura. Du får inte passa bort. Såja. Bra friser! Kom igen Laura, kom igen! Yes, försvar! Försvar! Defense! Defense! Defense!
Bra Selma! Bra, bra, Tia! Bra Selma! Bra passning! Ja! Jetzt komm her, Friesen! Bra Tia! Nej, det är bra, det är bra. Kom igen, frysen! Bra Selma! Ja! Bra Selma! Bra Selma! Alva! Let's go!
Selma! Snyggt, Alva! Bra, Ester! Bra, Ester! Gå på avslut! Ja, försvar, försvar, försvar! Yes, försvar, Kenya! Såja! Bra, Kenya! Bra, frisen! Kom igen! Fortsätt så, tjejer! Kämpa!